Hej och välkomna till den här lilla extrainsatta modulen. Jag tänkte att vi skulle ta och kika på hur vi kan göra en login till en sida. Och för att vara på den säkra sidan så ska vi använda så kallade prepared statements för att göra den här loginsidan. Prepared statements är ett sätt man kan använda sig av för att göra inloggningar till sidan som gör som så att vi undviker en hel del utav SQL Injection-attacker av den enkla anledningen att vi skapar ett uttryck med vår loginfråga till databasen och sedan så delar det här Prepare statements. Vi kan säga att den liksom delar in det här eventuellt farliga som man då kan skicka in som ger ett SQL-injection. Man delar liksom in det i sina egna små boxar så att säga. Så på det sättet så undviker vi en hel del av de här SQL-injections. Men om vi tar och kikar på hur sidan ser ut nu så vet vi vad vi har att börja med. Jag har här en indexsida. Vi ser här att det är min index.php och indexphp sidan ser ut på det där sättet. Vi kan surfa vidare till adminsidan och det är den här adminsidan som jag helt enkelt vill skydda. Det är den här adminsidan som man helt enkelt bara ska kunna komma in på om man har loggat in på rätt sätt. Och själva inloggningen det har jag också fixat. Om vi tittar på databasen så loggar vi in först till att börja med. Här har jag... Bort med det där. Här har jag... Och bort med den där. Här har jag då ett username som är Krille och jag har ett lösenord. Det här lösenordet är hashat med hjälp av SHA SO 256, så det lösenordet som ligger lagrat i databasen, det är ett hashat lösenord. Och det här hashade lösenordet är det som vi använder för att logga oss in med. DB Password heter fältet som innehåller det haschade lösenordet. DB Username innehåller mitt användarnamn och jag har ett ID. Så de här tre fälten är det som jag använder i databasen. Och det är de där tre fälten som jag ska använda mig av för att göra min säkra inloggning med hjälp av Prepared Statements. Så hur ska vi då sätta igång? Jag har förberett lite grann så ni kanske ser. Jag har min admin-sida och jag har min index-sida. Om jag trycker på logga in knappen så har jag även gjort den här delen som har med själva inloggningen att göra. Men login.php är skriven i alla fall så pass långt att jag har formuläret. Men om vi tittar på login.php så ser vi att jag har mitt formulär här uppe. Men låt oss säga att vi faktiskt har fyllt i det här formuläret och vill logga in. Så Då kommer vi ju till själva tekniken som har med inloggningen att göra. Den ska vi skriva. Som minneslapp till mig själv så har jag i mitt formulär, det här formuläret som vi såg på skärmen, det formuläret som är där. I det formuläret så har jag en hidden-variabel som jag har gett namnet vill logga in. Jag tar och kopierar den där texten för den kommer jag använda. Om vi har gjort som så att vi har kommit till sidan och fyllt i formuläret och klickat på knappen, då sätts den här variabeln Vill logga in till en etta och det är den variabeln jag ska använda mig av. Det är den variabeln som jag vill använda för att testa om en person är inloggad eller inte. Om man har fyllt i den här vill-logga-in-variabeln som är av typen post. Så om ska vi skriver det här också? Om Postvariabeln jag Undrar om jag är kall i fingrarna som jag skriver illa idag. Om postvariabeln vill-logga-in är satt så använder vi den här is. Sätt funktionen för att kolla om den där variabeln är satt. Och utifall den är satt så vill vi även se om eh, den här är en etta. Alltså om postvariabeln är satt. Och postvariabeln är en etta. Vi ser ju det att när vi klickar på den så säger vi den här vill-logga-in variabeln. Den är en etta. Så om den här vill-logga-in variabeln är satt, kollar vi med isset och den här postvariabeln är en etta. Då vet vi att någon vill logga in. Så vi kan väl ta och skriva ut det för att testa oss själva. Där vill man logga in <här> i annat fall så vill vi visa upp det här formuläret som vi har. Så! Så när vi kommer då till den här sidan så har man då två val. Antingen så vill vi logga in eller så vill vi visa formuläret. Om vi har satt den här variabeln så vill vi logga in och om vi inte har satt variabeln så visar vi istället upp formuläret. Vi tar väl och återvänder och ser på hur det där fungerar. Om vi fyller i någonting här och trycker på logga in-knappen. Då kommer vi mycket riktigt... Den där kommer vi att se många gånger idag. Om vi trycker på logga in-knappen så kommer vi mycket riktigt att se att vi vill logga in. Om vi återvänder till min site så ser vi att vi kan trycka på Vill logga in här uppe. Och om vi fyller i någonting i den här rutan och trycker på logga in knappen så ser vi att vi vill logga in. Om vi, som vi såg, om vi bara kommer till sajten så kommer vi till formuläret, det vill säga vi vill inte logga in på sidan. Så där, Nu har vi fixat i ordning i alla fall så att vi kan notera om någon vill logga in eller inte. Efter vi har kommit hit, efter det att man har blivit inloggad, så vill vi göra ett par saker. För att inte återvända så att säga till den här vill logga in funktionen stup i kvarten, så tar vi och nollar ut den där vill-logga-in. Nu vill jag veta vad man fyllde i för användaren och lösenord i formuläret här uppe. I formuläret så har vi ju en postvariabel som heter username. Var har vi den? Där har vi den. TXT Username heter den där. Vi har ett lösenord som heter TXT Password. Så de där behöver jag ju ta in i mitt formulär. Så vi säger att vårt username ska vi hämta in ifrån formuläret. Vi använder en funktion som heter HTML Entities för att mata in det där. Om någon till exempel skriver farliga tecken som en, en vinkelparentes som användarnamn så vill vi då tvätta bort sådana tecken. Så det kan vi använda HTML Entities för att tvätta bort. Så för att hämta in det här användarnamnet så behöver vi alltså rota reda på postvariabeln. Och postvariabeln heter. Jag brukar alltid göra som så att jag kopierar och klistrar in sådana här namn. Av den enkla anledningen att det är så himla lätt att skriva fel när man håller på här. Så på det sättet hämtar vi in användarnamnet. Jag behöver hämta in lösenordet. Vi kan kalla det för password. Så password blir HTML entities. Och på samma sätt så använder jag postvariabeln för att hämta in det. Dollar under Post. Och namnet på variabeln som vi vill hämta in är txt password. Så nu har jag då hämtat in användarnamnet och lösenordet. Men jag behöver ju kryptera det här lösenordet också. Eller rätt sagt hascha lösenordet. För just nu är ju lösenordet i klartext. Men lösenordet som jag ska mata in, det här lösenordet som jag jämför i databasen med, det lösenordet är ju haschat som SH256. Så om jag ska kunna jämföra något med databasen som ligger lagrat så behöver jag ju naturligtvis göra samma sak på klientsidan eller på den här formulärsidan så att säga. Så det vi gör är att vi använder en hash-funktion för att hasha det här klartextlösenordet så vi får fram den kryptografiska motsvarigheten till lösenordet. Och eh, det gör vi genom att eh, till exempel skapa variabeln enkpass. Som kan då vara en förkortning för Encrypted pass Password. Och eh, hashfunktionen använder vi för att hasha... Ursäkta för att hasha det där. Den vill veta två saker. Den vill veta vad ska jag använda för algoritm och vad är det jag ska passa? Vad är det jag ska enkrypta? Sådär. Nu har vi då lyckats med bedriften att eh, Dels hämta in lite variabler och dels göra en hash av lösenordet. Så vi kan väl ta för skojs skull och se vad det är för någonting som vi har lyckats att hasha till här. Så vi tar och skriver ut helt enkelt. Vi skriver ut Username. Usernamet ligger ju lagrat under Username. Vi kan ta en liten radbrytare också så det blir extra vackert. Sen skriver vi ut password. Och lösenordet som vi ska skriva ut ligger ju lagrat i just password. Kopierar och snabbar upp lite grann här. Vi kan faktiskt kopiera alltihopa här. Och det sista skriver vi ut det haschade lösenordet som då ligger lagrat i enk. Pass. Sådär. Vi sparar och återvänder till webbsidan. Trycker på Reload-knappen så vi får in den senaste. Och Vi skriver till exempel in Krille och Hemligt. Vi ska om jag rätt. Det är hemligt där. Hemligt. Så. Trycker på logga in-knappen och vi ser att eh, Username är krille, Password är hemligt och den hashade varianten av ordet hemligt är 033 och så vidare. Om vi kikar i den här så kommer vi att se att det här är lagrat även i databasen. Så det här borde fungera. Sådär, vi har nu hämtat in det här. Vi kan sudda bort det igen för vi behöver inte ha reda på allt det där. Nu ska vi då göra en förfrågan till databasen. Vi kör en require once för att hämta in den filen. Om vi tittar på require once så hämtar vi in den här filen där jag har skapat mig en koppling till min databas. Jag använder krille som username och hemligt som lösenord för att koppla upp mig på den här. Och eh, som ni kanske anar så är det här inte en liveserver utan det är en liten virtuell eh, maskin som jag har körande här i bakgrunden. Så ni behöver inte försöka hacka något mm. av mina konton med det här. Så det vi hämtar in är alltså filen dbstaff.inc.pop Därför att det är den filen som innehåller det här eh, den vägen. Det är p, den som innehåller själva kopplingen där. Så nu har vi hämtat in det. Nu ska vi då ta och göra vår förfrågan. Eh, vi gör det här i form av en prepared statement och säger att eh, Link och det vi vill göra nu i första steget är en prepare. Link, prepare. Det är där vi mer eller mindre spesar upp SQL-frågan som vi vill ställa. Och Vi säger Select, Stjärna, From och min tabell heter Users. Where, DB, Username, alltså det som var lagrat i databasen, är lika med. Och nu kommer det enda nya än så länge i den här frågan. Jag säger frågetecken. And. DB Password är lika med frågetecken. Ska vi säga limit 1 på den här också så att vi får endast ett svar. Här har vi då det som var då lite nytt i den här då. Jag har använt frågetecken här och det är det som vi använder när vi gör så kallade prepared statements. Därför att vi ska nu hämta in de här värdena, Username och password. Vi ska hämta in dem och placera i vår SQL-fråga. Och Det ska vi då göra på ett säkert sätt. Det gör vi genom att säga Statement. Och Det vi vill göra är att binda våra parametrar. Så vi säger Bind Param. Och det vi nu ska binda är en sträng som förkortas S. Det är vårt username, den första variabeln. och Den andra variabeln är en Password som då är också en S, en sträng. Så det vi vill göra är att vi vill binda parametrarna sträng, sträng till den här frågan som vi har skapat. Den första strängen som vi vill mata in är vårt username. Och den andra strängen som vi vill ange är vårt krypterade lösenord. Så på det sättet så kan vi då alltså binda parametrarna som det heter då när vi gör så kallade prepared statements. Vi har en mer eller mindre vanlig sql fråga här. Den här sql frågan innehåller frågetecken och positionerna där det här frågetecknet finns. Det är där vi vill då binda in våra parametrar. Och om vi skulle ha matat in något, någon box, eller förlåt, någon siffra så skulle vi ha matat in en D för D står för Digit. Men S står för String och det är en sträng som vi vill binda in i det här. Nästa steg är att köra den här frågan. Det gör vi genom att säga Statement, execute. Statement execute kommer då att utföra den här frågan och köra den. och Det här kommer precis som ni anar att ge någon form av resultat. och Det här resultatet ska vi också binda. Så vi binder parametrarna och sen så binder vi resultatet. Så vi säger bind, result och det resultatet som vi vill binda i det här fallet är variablerna som vi får tillbaka. Eh, vi hade en variabel som heter id. Nästa variabel som vi vill binda till är vårt username. Och det sista som vi vill binda är vårt password. Vi kan säga eh, password helt enkelt. Sådär, vi har då gjort vi har förberett vår fråga. Vi har bundit parametrarna Username och enkpass, Det är det som kom ifrån formuläret. De två strängarna skickar vi in på positionerna där frågetecknen finns här. Sen kör vi frågan och vi får ett svar ifrån den här. Och svaret bindar vi in i tre stycken nya variabler som heter id, username och password. Så nu har vi det där. Svaret som vi har fått vill vi spara undan och det gör vi genom att säga Statement, Store, Result. Så nu har vi då sparat undan resultatet och det nästa vi vill göra är att kolla om vi fick något korrekt svar eller inte. Det vill säga om kombinationen Username-Password stämde helt enkelt. Så det vi gör är att vi säger if, statement, antal rader som på SQL-språk heter namn rows. Om antalet rader i den här frågan som vi ställde är ett, det vill säga om vi fick något svar på den här frågan. I sådana fall är vi inloggade. Vi kan väl för skojs skull ta och skriva ut det där. Bra inloggning. Före vi gör något vettigare med det så kan vi då testa, och testa att skriva ut den så länge. Om det nu är så att vi inte fick någon bra svar där, det vill säga om det inte funkade i sådana fall, så kan vi skriva ut dålig inloggning, exempelvis dålig inloggning. Nu gör vi ingenting mer än vi skickar inte vidare någon. Det tänkte jag det kan vi ta lite senare. Men i dagsläget i alla fall. Om det är så att man har gjort en inloggning och inloggning, inloggningen stämmer så kommer vi att skickas vidare till den här utskriften som säger bra inloggning. Och om vi har gjort en inloggning som inte stämmer så kommer vi att skriva ut texten dålig inloggning. Jag tycker att det är värt att pröva det här. Så vi studsar till våran webbsida. <coughs> reloadar den. Nej, vi gör så istället så att vi på riktigt börjar från början. <coughs> Jag skriver in något felaktigt. Och trycker på login-knappen. kort med den där. Call to a member function, bind param. Här har vi något fel på rad nummer 26. Jippi! Dags att eh, felsöka. <hör> vi lägger på en liten felkontroll här. Om någonting går fel i den här så säger vi or die eh, Fel i SQL-frågan kan vi ta lägga på där. Sparar och provar igen. En Reload. Fel i SQL-frågan fick vi där. och Anledningen är att vi har faktiskt mycket riktigt fel i sql frågan Select stjärna from users. Det såg ni säkert för länge sedan men det gjorde jag inte. Så vi hoppar tillbaka och reloadar våran sida och ser. Dålig inloggning står det där. Och vi tar väl och testar att skriva in Krille och Hemligt som är lösenordet för dagen. Varpå den säger bra inloggning. Trevligt! Nu vet vi vad vi kan eh, börja med. Under tiden som eh, jag höll på att felsöka här så var jag mycket riktigt inne på POP-dokumentationen. Runt Bindparam för att se om det var där som var felet. Så, eh, jätteviktigt. Att eh, spana in eh, ställen där man kan hitta fel. Det händer ju naturligtvis hela tiden att när man kodar så gör man fel. Och eh, när man har stött på ett fel så behöver man kolla upp dokumentationen och testa att skriva ut eh, som jag gjorde här i, i fallet där jag skrev ut mina variabler och då kunde jag se att jag hade fel i min sql fråga Ett ganska enkelt fel men jag såg det i alla fall inte. så Därför var det bra att kunna skriva ut lite variabler för att se var det gick fel någonstans. Sådär! Nu har vi i alla fall en bra inloggning men jag tycker vi gör någonting vettigare än det. Om vi har lyckats att logga in så tycker jag vi tar och sätter en cookie. Vi gör hela inloggningen i form av cookies här. Så om vi lyckas att logga in så sätter vi en cookie. Vi kallar den för Username exempelvis. Värdet på den här cookien får vara username. Så har vi en cookie helt enkelt med, t, med namnet på, på den som är inloggad. Eh, Tiden som den här kan vara giltig låt oss säga time plus 3600 millisekunder vilket ger... Eh, eller är det sekunder? Ja, ah, det blir en timme i alla fall. Jag lovar. Det där blir ett lösenord eh, som är giltigt en timme eller en cook, rättare sagt som är giltigt en timme. Nu när vi är inloggade och allt är frid och fröjd. Då kan vi ta och skicka oss vidare till den här administrativa sidan. Låt oss nu säga att vi har skrivit in fel lösenord. Att vi inte har rätt lösenord. Då ska man ju kunna få försöka igen tycker jag. Och Det här kan vi då göra på lite olika sätt. Jag skulle nog själv vilja ha en liten en liten knapp här där man trycker på. För att fixa till den där så inser jag att det blir ganska mycket html som ska skrivas här. och För att göra livet lite lättare så använder jag ett litet knep. Jag avslutar POP-biten där. Och sen fortsätter jag POP därefter. Här har vi startmålsvingen och här har vi slutmåsvingen. Jag har avslutat POP där och sedan börjat POP där igen. Här emellan kan jag skriva precis vanlig HTML kod. Låt oss säga att vi gör en form. En form som har klassen form sign In. Vi använder alltså samma. Vi använder helt enkelt den här vanliga, vad heter det, bootstrap varianten för det här. Action, det vill säga när vi trycker på knappen att vi vill göra någonting med det här. Ja, då ska vi ju skickas vidare till en webbsida. Vi kollar på den om en liten liten stund. Eh, vi skriver ut en H1-tagg. Och i H1-taggen så vill vi ha texten Felaktiga uppgifter. där Slut på h 1 och längst ner så vill vi ha en Button. Och den här Button ska ha typen Submit. Type Submit. Och texten Testa igen. Och så stänger vi våran Button där. Sådär! Våran H1 vill vi ha lite stil på så jag tar och lägger på lite klasser som vi får i, i vår bootstrap. Vi säger att vi vill ha en klass H3. Sen vill du vi ha lite marginal runt det där. Vi vill ha en font weight Normal så att vi inte får någon sån här speciell fel fet stil på det där. Våran klass vill vi också lägga på lite klasser på. Och eh, vi kan väl säga att på button så vill vi ha button-knappen. Vi vill ha att det ska vara en button large. Att det ska vara färgen på den, den här blåaktiga som det blir en button primary av. Vi lägger på button block också så vi vet att vi får knappen som ett blockelement. Och så vill jag ha MT5 så vi har margin top med värdet 5 så vi får lite marginal på den där också. Så där vart ska vi då skicka det här? Ja, lättast är att använda den här tycker jag tar och pastar in där nere och så kan vi ta och prata om det sen. Action vill jag ju ska vara till den filen som vi befinner oss i för tillfället. Jag skulle kunna säga action är lika med login.p här. Men det blir klart trevligare om jag använder den här för den kan jag ha i flera olika filer. Den här tar helt enkelt och använder Echo <coughs> för att skriva ut namnet på filen som vi är i för tillfället. Så, så kan vi göra det där. Vi tar väl och studsar tillbaka till sidan och kör en start på det där. Jag skriver in någonting felaktigt. Trycker på logga in knappen. Varpå den säger felaktiga uppgifter där. Testa igen. Den där blev ju lite stor. Jag måste ha missat någonting i min form sign in sign in. Klas är lika med form sign in. Hmm, den borde inte ha skrivit ut det så där. felaktigt tycker jag. Hmm, för formsigning den ska ju vara betydligt mindre. Ja, vi, vi kan lägga det till listan över olösbara problem. Vi får i alla fall en knapp där vi kan hoppa tillbaka. Om vi nu tar och skriver in rätt lösenord. Som är Krille och hemligt när jag tänker efter. Då skickas vi till adminsidan. Så där, vi har nu lyckats göra en login-funktion. och vi använder oss precis som planen var av prepared statements för att göra den här inloggningen. Så Det vi har är en administrativ sida och den här administrativa sidan använder vi prepared statements för att logga in på. Men vi är inte klara ännu. Låt oss säga att jag vill logga ut. Ja, för att logga ut så behöver jag anropa en fil som heter just logout. Och eh, logga ut-filen, den behöver vi ju skriva såklart. Så vi tar väl och eh, skriver logga ut-filen. Det är ju inte så hemskt invecklat faktiskt med en logga ut-fil. Så vad vill vi göra för att logga ut? Jo, vi har ju en cookie satt. Den här vill jag ta bort eh, så vi kollar först. Har vi en cookie det vill säga if is set, dollar understreck cookie. Cookin ska heta, det vet vi. Den ska heta username därför att det var det vi satte. Om vi har en kaka som heter username. I sådana fall ska vi ta bort den. Nu är det ju som så att vi kan inte ta bort en cookie. Vi kan bara sätta cookie. Men vi löser det ändå för det vi gör är att vi tar och sätter cookien med värdet ingenting och giltighetstid till minus ett. Det vill säga, cookie username har redan gått ut. Efter det där så kan vi då ta och ansätta cookien om vi känner för det. Så vi ansätter dollar understreck cookie som har namnet username. Och med det där så är kakan helt enkelt borta. Så vi skulle kunna vara vänliga att skicka vidare besökaren till indexsidan. Så vi säger location index.php. Så vi studsar tillbaka till första sidan igen. Ja. Logga ut-sidan kan man ju komma till eh, om man är inloggad. Men om det är någon som av någon outgrundlig anledning vill komma till den här sidan utan att ha loggat in först. Ja, vi kan väl ta och hantera det där också. Vi hanterar det helt enkelt fult och säger... Eh, Där, och så kan vi skriva ut texten eh, att man inte har loggat in. Eh. kan ha en länk också förresten. Du har inte loggat in ännu. Där och Länken ska gå till login.php kan jag väl säga och texten att man inte har loggat in Nu Vi testar den där då. Sparar filen och testar. Tar och lägger till en sån där. Jag såg att det var rött här borta. Då vet jag att den inte har blivit korrekt. Om vi tar och testar nu. Så är vi utloggade. Om vi går till logga ut-sidan. Rakt upp och ner. Så säger den du har inte loggat in ännu. Sådär, nu har vi gjort en inloggning. Hemligt. Och vi kan då logga in på sidan. Och här är våran administrativa sida. Jag kan logga ut. Men det är en sak till som vi behöver kolla. Om folk. För nu är vi utloggade helt enkelt. Vi har logga in knappen där så vi är inte inloggade. Om vi tar och surfar till adminsidan så ser vi att vi faktiskt kommer in på adminsidan och vi har inte loggat in. Det där måste vi absolut hantera. Vi kan ju inte ha en logga in funktion som, som, som man helt enkelt kan komma förbi genom att surfa direkt till adminsidan. Så i min adminsida vill jag hantera det där. Och vi hanterar det på det sättet att vi med hjälp av POP kollar om man har den här kakan eller inte. Vi använder IF, is set Och då kollar jag om vi har den här kakan som har namnet username. Om vi har kakan med namnet username så är allting bra. Men om det där är false, det vill säga vi inte har den där kakan. Nu vet vi att någon försöker helt enkelt att luras med oss. Så vi tar väl och skriver ut lite luring text. Du är inte inloggad. Din hacker Här kan vi då vara hur vänliga vi vill eller ovänliga. Så här. Vi kan väl vara relativt vänliga och bara skriva ut texten. Logga först in på sidan med knappen uppe till höger. Det tycker jag vi var ovanligt trevliga. Vad har, vi då, vad har vi då kvar att göra efter att vi har gjort det här? Die helt enkelt. Så om man försöker att komma till sidan utan att ha loggat in, ja då ska man helt enkelt inte exekvera resten av sidan. Så där så hanterar vi problemet med folk som försöker att komma till sidan utan att ha logat in. Så vi hoppar tillbaka till våran sida och vi är på sidan. Perfekt. Jag trycker på knappen för att reloda varpå den säger Du är inte inloggad din hacker. Logga först in på sidan på knappen. Okej, vi tar väl och loggar in med något felaktigt. Felaktiga uppgifter. Testa igen. Så vi använder de riktiga uppgifterna. Sådär. Och vi kommer till adminsidan. Så på det sättet så kan vi helt enkelt göra en inloggning och det vi har gjort är att vi har gjort en inloggning med hjälp av Prepare Statements. Och Prepare Statements är ju ett säkrare sätt att göra hela den här inloggningsproceduren med. Och hela saken, hela grejen med Prepare Statements har vi här att vi använder prepare för att förbereda en fråga. Observera att ni ska skriva from i den här sql frågan Ni visste det säkert men det gjorde inte jag. Och sen så använder vi frågetecken där variabelvärdena ska in. Och sen så använder vi bind-param för att binda de här texterna, strängarna i det här fallet. Och sedan så exekutar vi det. Bindar svaret, sparar svaret och sen så kan vi då kolla om vi fick se oss så många numros som resultat eller inte. Så på det sättet så kan vi då göra en Login funktion i POP och den här varianten använder sig utav Prepare Statements för att göra det hela lite säkrare. Jag tackar för mig och kul att ni tittade på den här. Hej!